Hej och välkomna till Biblioteket bjuder digitalt. Även denna gång får vi träffas så här i cyberrymden. Coronan håller ju fortfarande sitt tag om oss. Men vänta bara till hösten. Då har nog saker och ting återgått till det normala. Så att vi kan bjuda på både kaffe och kaka och boktips. Men än så länge så får ni själva stå för kaffet. Så står vi för boktipsen och de kommer här. En gång i tiden, när vi hade biblioteket bjuder i verkligheten, så pratade jag om en bok som heter Tidstypiskt. Idag tänkte jag tipsa om en bok som ett komplement, ett syskon till den boken, nämligen Tidstypiska kök och bad 1880-2000. Den här boken är en genomgång av våra vanligaste kök och badrum från då till nu. Det handlar om utformningen, materialen, utrustningen, alla små detaljer. Men det sätts också i ett större sammanhang, i ett större perspektiv. För köken och badrummen speglar samhällsutvecklingen. Vad som händer i samhället påverkar hur vi lever. Och speciellt köket har påverkats av kvinnans roll i samhället. Författarna bakom boken, två arkitekter som heter Cecilia Björk och Laila Reppen samt byggnadsvården och civilingenjören Gustav Bergström. De har fått jobba hårt med boken. De har besökt museilägenheter, privata bostäder, letat i arkiv, gått igenom gamla produktkataloger och resultatet är ett helt fantastiskt bildmaterial. Och nu kanske ni sitter där hemma och tänker att ja, men det här låter lite torrt och tråkigt, men jag lovar. Det är det inte. För alla er som är historieintresserade, kulturhistoriskt intresserade, byggnadsvård, arkitektur och inredning, så är det här en helt underbar bok. Hej, jag heter Sanella och jag ska berätta om den här ungdomsboken, Fula tjejer, som är skriven av tre svenska författare, Lisa Bjerbo, Johanna Lindbäck och Sara Olsson. Boken handlar om utsatthet på sociala medier. Något som tyvärr är väldigt vanligt förekommande bland både barn och vuxna. Tilde som går i åttan upptäcker att en av hennes mindre fina bilder lades upp på ett Instagram-konto som heter Fula tjejer. Hon blir både arg, besviken och ledsen. Och hon har inte lust att gå till skolan längre. Så småningom så dyker flera av skolans tjejers bilder upp på det här kontot. Och tjejerna bestämmer sig för att gå ihop och försöka ta reda på vem som står bakom kontot. Och stoppa det. Tjejerna har inte känt varandra sedan innan, så samarbetet blir inte helt enkelt. Frågan är om deras gemensamma ansträngningar är tillräckliga för att få den skyldiga att stänga ner kontot. Den här boken är väldigt intressant och väldigt aktuell i dagens samhälle. Och jag tycker att den borde läsas av både barn och vuxna. För genom att bli medvetna om dessa problem kan vi sätta stopp för dem. Jag ska prata om en bok som heter Hanna och barnsängskriget och skriven av Pia Höjeberg. Året är 1857 och Hanna har precis påbörjat sin utbildning till barnmorska på Allmänna barnbördshuset i Stockholm. Den första föderskan som hon får ta hand om alldeles själv är fattig och mager och håret kryllar av löss medan värkarna river i hennes arma slitna kropp. Det här är en roman om hur det kunde vara att vara barnmorska och barnaföderska i mitten av 1800-talet när barnmorskutbildningen fortfarande var ganska ny. Vi får följa Hanna genom hennes 9 månader långa utbildning och sedan vidare till den första tjänsten uppe i Huså, ett litet gruvsamhälle i Jämtland. Att vara barnmorska på landet, det var ett hårt och ensamt arbete. Hanna måste alltid vara beredd att rycka ut, dag som natt. Fattigdomen är utbredd och barnafödslarna allt för många. Men Hanna är också stolt över att hon som utbildad barnmorska kan rädda livet både på mödrar och barn när förlossningarna blir svåra. Och Hanna blir både aktad och respekterad av folket i Huså. Hon lär känna Karl som är bokhållare på bruket. Och hon blir till och med inbjuden till patron och hans hustru, även om Hanna är väl medveten om att det är en mycket tillfällig ynnest. Det är en fascinerande historia
om kvinnors villkor under 1800-talet och synen på barnafödandet och barnmorskorna och deras arbete och förutsättningar. Läs den! Hej! Jag vill tipsa om den här spänningsromanen Feber av författaren Johan Brännström. Boken bygger på alla föräldrars värsta skräck att deras barn försvinner, men också riskerna med dagens barn som tillbringar allt mer tid framför skärmar och de dolda farorna som lurar där bakom. Huvudkaraktären heter Mikaela. Hon arbetar som journalist, bor i Gamla stan i Stockholm tillsammans med 12-åriga dotter Vanja. Vanja blir sjuk i feber. Mikaela kan inte vara hemma med henne för vab är fram till man är 12 år. Mikaela arbetar mycket och har ett konstant dåligt samvete för detta. Febern är hög och Vanja feberdrömmar att någon iakttar henne. Det känns som någon är i bostaden. Hon berättade för mamma Mikaela och hon avfärdar det som fantasier. Vanja är en blyg tjej. Hon har inte mycket kontakter och hon är ensam. Så nätet är hennes sociala kontaktnät. Hon spelar också en hel del spel på nätet. Och det är väldigt lätt att hamna på fel forum. Detta är en jättespännande bok som jag verkligen rekommenderar. Ondskan ligger under ytan och bara väntar på att komma fram. Jag tror att jag höll andan ibland när jag läste den här boken. Så jag rekommenderar den verkligen. Tack för mig! Jag vill tipsa om den här boken, Barnen i Auschwitz, skriven av Otto B. Kraus. Boken är baserad på en sann historia och bygger på erfarenheter, minnen och intervjuer. Boken den utspelar sig under 10 månader i Auschwitz-Birkenau i familjelägret i barnens barack. Här finns lärare som tar hand om barnen. De fick inte bedriva undervisning men gjorde det till viss del ändå. Vi får följa Axels vardag, hans vånda och svält och allt annat som hände honom i lägret. Men det är barnens öde som gör starkast intryck. Författaren till boken Otto, han är gift, eller var gift med Dita Kraus. Och om henne kan man läsa i Bibliotekarien från Auschwitz. Dita, hon blev bibliotekarie i barnens barack och ansvarade för de 8 böckerna som fanns där. Eller ja, hon såg till att inga vakter fick se böckerna. Läser man båda två så kan man känna igen vissa personer och händelser, för de bygger på samma tid i lägret, men skildrar det ur 2 olika perspektiv. Båda är romaner, även om de bygger på verkliga händelser. Mycket läsvärda, båda två. Ja, det var allt vad vi hade att bjuda på idag. På bibliotekets webbsida så kan ni hitta en lista på de här böckerna och på ett antal andra bra tips. Och sen är ni ju väldigt välkomna in på biblioteket och låna någon av de här böckerna eller någon annan bra bok. För vi har många av dem på biblioteket. De riktigt bra böckerna. Tack och hej!